När jag är klar med mitt webbprojekt så är det ju dags att lämna in. Och då ska jag lämna in till inlämningsboxen. Och det ser ju ut så här. Jag är ju nu som en elev och jag har ju mitt konto som heter Visning. Och då har jag ett projekt som ska lämnas in här. Och för att lämna in den så klickar jag på öppna. Och så ska jag lägga till. Och när jag lägger till så ska jag lägga till en fil. Men jag har ett litet problem och det är ju att mitt projekt innehåller flera filer. Och vad jag får göra helt enkelt är att gå in och hitta min fil. Och då går jag till vart jag har den. Och nu har jag den på skrivbord. Bordsplan. Om jag klickar här så ser vi att vi har lite olika mappar. Och här är min produktion. Och dubbelklickar på den så kan jag se hur det ser ut. Och man kan länka och titta på länkarna och allting funkar jättebra. Jag stänger ner det där fönstret och så går jag tillbaka. Och som ni ser så har jag undersidor och sen har jag också bilder och så vidare. Och om jag väljer att lägga till en fil härifrån, då kan jag bara välja en sak i taget. Och då kommer ju när läraren får projektet inte kunna se projektet och hur att länkarna fungerar. Så det är väldigt viktigt att man ser till att man får ihop ett helt paket. För då kan läraren titta på paketet och sen så kan man se att allting fungerar där utifrån. Så man får göra helt enkelt att se till att skapa ett paket. Och hur man gör det är att man går till då skrivbordet. Och då har vi den här bordsplan. Och jag högerklickar här. Och det här fungerar ju så när det gäller på PC. På Mac så fungerar det lite annorlunda. Men det ska fortfarande vara ganska simpelt att komprimera sakerna till en enda paketsfil. Och om man får göra det att man går in på skicka till och väljer komprimerad mapp. Och sen så får jag den och så kommer jag få en dragkedja på min mapp. Och om jag dubbelklickar på den här och går in och kollar på produktionen. Då kommer det se att ingenting funkar. Länkarna kommer inte funka och så vidare. Och det är så att för att jag ska kunna se hur produktionen funkar. Då kommer läraren sen i sin tur, när läraren har fått den, behöva extrahera hela. Och för att göra det så högerklickar läraren på den och vill extrahera alla. Och nu döper jag här till någonting annat. Så att vi inte ligger på den. Så, då fick jag en mapp som heter bordsplan nytt. Dubbelklickar på den, öppna den. Och då ser ni att produktionen fungerar. Så man kan inte gå in i extrahera i själva zip-filen som det heter då, en zip-fil. Och tro att saker ska fungera där. Så är ni inne i den och testar den så kommer ni se att ingenting funkar. Oroa er inte. Allting är som det ska. Sen så är det ganska simpelt. För då kan man gå in och lägga till, klicka på fil, välj fil från datorn. Markera den zippade filen, öppna och ladda upp den. Och när det är klart, klicka på lämna in. Och då är det klart. Och då kommer jag som lärare då kunna se, om jag uppdaterar här, se att det har kommit in lite inlämningar. Och när jag klickar på den så kan jag se att jag har en visning här. Och där har vi den. Och då kan jag som lärare välja spara länk som tror jag får välja. Nej. Jag får öppna den så. Och sen så laddar jag ner den här filen. Och klickar på download. Och sen lägger jag den någonstans. Kallar den för nyast. Och sen så kan jag gå tillbaka till, här har vi den. Och då extraherar jag den. Så.
Då ser ni att du har den avkomprimerat den. Så att den är helt enkelt så att jag kan titta på den. Och in i den och så är ja, allting ligger här. Alla undersidor ligger också där. Och bilder ligger där. Allting ser perfekt ut. Öppna den. Och bilderna ligger med och länkarna fungerar.